säga något som kommer förvåna er stort. Men det hände faktiskt något roligt på SVT i veckan. Nämligen, det har att göra med skidfesten i Falun. Det var en reporter som skulle rapportera direkt från invigningen och inte visste om att hon var i bild. Så här såg det ut. Vi ska till Falun där invigningen av skid-VM just nu pågår för fullt. Eller hur, Gunilla Wikström? Ja, där ser vi Gunilla. Jag tror inte riktigt att hon har oss just nu. Det här, jag älskar det här. Därför, det här är också skillnaden mellan oss och Rapport. Att om det här hade hänt hos oss så hade vi aldrig lagt ner bilden. Vi hade bara låtit den där rapporten fått stå och dansa hur länge som helst. För vi visste att det kommer ge oss så jäkla mycket klick. Eller hur? Ja, naturligtvis. Ja.